Där körde jag igång kameran i alla fall. Och our microphone is on. I just pressed record and shit. Yeah, yeah. Hello, once all over again. Friday, mys at Judith's Tattoo with Kingen in the jungle. Woo. Huffle with the short finger and shoot. Big monster cock. En Krilsson, Felsson, Pelsson, Barbosa som var i bild precis. Och jag, Erik Birra Un. Diabun. Mm. Välkommen på diabetesläger allesammans. Oh, jag menar till fredagsmyset. Bam, säg till dem. A little bit of coffee and a little bit of... Nu har du fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna dör. Nu har du slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. Ge mig fredagsmys. Jag vill ha fredagsmys. Jag vill inte ha någon nys. Jag vill ha fredagsmys. Bam! We are back in this bitch. Välkommen. Välkommen, tredje gången Hufflepuffe här nu. Han är ledig på fredagar. Ja, är det extremt högt i lurarna eller är det jag som är efterblitat? Det är du. Nummer det är du. Två. Okej, okay, bra. Vet du vad Hoffa är ledig och går upp klockan 05.00. Vet du vad jag tycker det är? Det är kär. Det är kär det. Ja. Ja, men på riktigt. Det är många, många år av rutiner att gå upp tidigt. Ja, men så är det ju. Ja, men det är svårt att vara uppe tidigt. Men det är gött också då. Sen, alltså, bött också. Fånga dagen, du vet. Carpe diem. Carpe diem. Kan man karpa? Mm. Kan man karpa? Ska vi gå ut och karpa? Ska vi karpa idag? Diem. Och fan karpa idag. Ja, han har karpa. Han är karpe då. Ja. Fiskerns karp. Vi lever efter det här måttet. Karpe. Måtte. Mottot. Det lät att det där måttet. Lever du med Joakim Lamotte? Har ni gått ut som bögar nu? Ja, det är klart vi har. Ja, nej, men carpe rectum och carpe diem. Jag får en mail här. Oj, rätt ifrån hubben då. Ja. Gay porn. Din årsprenumeration har kommer snart gå ut. Ja. Ja. Kan du inte dra pengar på kontot? Så. På tal om, hoppas du sa precis gay porn. Har ni sett det någon gång? Nej, jo, det är ju klart att man har såhär, en sån här surprise. Ja, men som ja, men typ, ja, men du vet vad som menar med förr surprise. När man typ sökte på porn, laddade hem 400 filmer och så fanns det några som var... Ja, du har ju visat någon antal sån när man får se någon riktig... någon snubbe sitta på någon riktig sån stallion där man ser pungen och in och ut. Så ja, jag har sett bögporr. Ja, men nu menar jag inte på ett sånt... Alltså det har ju varit groteska klipp jag har visst. Ja. Menar jag bara en... Kärlek. Ja men typ gay-pörr, bilder eller filmer eller något. Nej, inte på det sättet tror jag inte. Det jag ska komma till är i alla fall att... Kommer du ihåg de här bilderna jag gjorde på Peter? När jag fotade han med en vit bakgrund så tog jag ansikte på dem och klippte ihop i 4 bilder. Ja, de som är på muggarna. Jag har gjort muggar bland annat. Då när jag gjorde det här så skulle jag bara... Vad fan ska jag måste hitta bilder som man kan klippa in där. Vem kan jag höra av mig till och fråga vart det finns bra bilder? Vem, va? Det är bara googla. Och jag kommer in på en sida och jag blev så jävla... Man har ju sett bilder på och filmer på när en brud svankar bakifrån. Jag blev så jävla förvånad över hur det såg ut. Det var... Inte för mig. Det var roligt. De bilderna på Peter blev i alla fall extremt bra. De är så jävla bra. Jag undrar vad de på Vista Print tänkte när jag beställde dem. När han står och njuter. Njuter. Och vi har ju en mugg som står på bordet där när han står i Barbados med 4 andra vältränade karer. Han tycker inte att de är skitroliga, men... Det har ju inte med sakerna att göra då. Nej, så är det. Vi får göra lite mer t-shirtar kanske. Var det där som var... Var det inte någonting du skulle berätta? Nej, jag frågar er. Om vi har sett bögporr? Ja. Aha. Jag vet hur bara... När jag okay. fick syn på det där att det var så... Jag har aldrig sett det innan det var... Vad fan är det här? Ser det ut så där bakifrån? Jaha. Uff. Jag tyckte ändå att det där var en jävligt bra vändning då. Det började med, har ni sett bögporr? Och så slutade med att typ,
samma grej prata om Vista Print. Ja, jo, ja, men jag skulle beställa tröjor därifrån. Ja. Ni ser ett bögbar och sluta med. Jag skulle nog beställa mer tröjor snart. Avsnittet sponsras av. Jag tror inte du lyssnade i sådana fall. Det kan vara så. Ja. Jag började tänka på en sjuk. Ja, men så där kan jag göra många gånger. Det märker jag också när vi poddar. Mm. Att jag inte... alltså alltid dret mig i diskussioner, för jag kan sitta och tänka på nästa grej och sen när jag hör avsnittet så bara, oh, det där hörde inte jag att han sa. Men du vet hur jag är också, jag tänker ju hela tiden på produktionen typ. Mm. Och någonting jag tänkte på nu var att vi sitter väldigt, med tanke på att där är slutet på gardinen och här är slutet på gardinen, så sitter vi väldigt liksom snett så. Så det var det som psykade fast mig på där. Ja, men sånt där kan irritera mig. Jag tänker, hur kan du inte bara ha en och samma uppsättning varje gång? Det ska alltid ändras på. Alltså med bara, vi har gjort det fredagsmys i 40 gånger nu. Men det är samma, men det är att vi sitter så olika varje gång. Hur menar du? Jag brukar sitta typ här, tror jag. Nej, men datorn är aldrig här. Nej, jag tror... Jag sitter alltid med ryggen mitt i hörnet, det gör jag nu också. Jag sitter mycket längre hitåt i alla fall om jag brukar. Jag har nog alltid suttit här. Alltså de tre gångerna. Jag har nog suttit här varje gång. De tre gångerna. Mm. Jag tror har vi flyttat på bordet? Jag flyttade det lite igår, men jag trodde inte jag flyttade det. Och då är det ditt fel! Ja, exakt! Men jag trodde inte jag sitter inte och säger att det är någon annans fel. Nej, okej, förlåt. Men jag trodde inte att jag flyttade på det så mycket. Ja, bästa är ju vi har en uppsättning, kameran står där och så... Men kan vi inte ljudfast? Nu flyttar vi aldrig på den mer. Nu får det här stativet stå där. Ja, den måste alltid stå där. Skrivbordet är flyttat sen sist, eller hur? För det är det nytt? Ja, det är till och med ett annat skrivbord. Är det nytt? Ja. Ja, du ser. Men det stod emot den väggen. Ja, ett mycket mindre. Ja, gjorde inte det. Ja. Vi skulle flytta i ordning igår. Det där kommer ju hemifrån mig. Det är så här höj- och sänkbart bord från Ikea. Stenbra, ja, men det var det du hade på härhållen, eller? Exakt. Ja. Men jag tänkte ha det i mitt lilla kontor här. Men det kommer ju fan inte in i rummet. Jag får såga upp där. Då. Ja. Vi får riva ner väggen. Ja, vi får renovera den biten. Ja. Så vi skulle flytta ordning och greja lite inför morgondagen. Vi ska köra drop-in. Mm. Det blir fett. Så då blir det. Men det blir bättre där. Utta ljug. Det blir nice. På tal om att ändra lite saker ibland. Ja, fan, ni kom ju ut igår när jag höll på att flytta på bordet. Ja. Så nu är jag bara, håller ni på att ändra grejer nu igen? Då sa jag, men du chillar lite nu. Det här är väldigt, så här, det är en väldigt liten ändring. Ja. Det är bara där. Ja, men som jag sa, det blev en grej det här med att folk tycker det är kul att jag ändrar. Så fort jag ändrar på någonting. Ah, inköp nya kaffekoppar liksom. Ja, du kan sätta upp en tavla så är de bara, nu håller de på att renovera den nere. Ja, exakt. En annan grej också som jag tänkte... Vi hörs då, ha det gött. Ah, ha det gött, hej. En annan grej jag tänkte på... Jaha. I Pakistan. Det är helt sinnessjukt. Ett helt nytt hav håller på att byggas i Pakistan. Ja, det är görblött det, va? Ja, det är görblött. Alltså, det är en stor... större vattenyta än vad vet du, landmassan i Storbritannien är, har bildats i Pakistan. 50 miljoner människor har varit tvungna att flytta på sig. Oh. Det var en tredjedel av deras landyta, va? Ja, det är helt sinnessjukt. Du vet, då är det ingen bra en källarlokal på Drottninggatan. Nej, nej. Kan du tänka dig att det, alltså. Det håller på att bli ett nytt hav där. Det är ju sjukt. Ja. Hur mycket folk? 50 miljoner. Det är rätt med människor där. Det kan bli kö till... Vad heter det? Gummibåtsaffären då? Ja, det lär det bli. Ja, det är helt sinnessjukt. Och från en sak till en annan vill ni höra en extremt smart människa. Jag har varit med i avsnitten förut. Sparade jag aldrig ändå. Va, ursäkta, har ni några gummibåtar på lager? Vi har 50 miljoner personer som har en varsin. Gummibåtar och armpuffer. Det var ingenting. Jag gillade aldrig den videon. Fan och så. Fuck. Ja, det gör ingenting, Hufflepuff. Men här är det. Simply so overwhelming, it's hard to put into words. Pakistan is Pakistan. An area of land that is the equivalent of the whole of the UK is underwater. Oh, yeah, no. Our team is witnessing a mass exodus of people. The floods in Pakistan are currently so bad that an ocean seems to be forming within the country. This is a satellite view of Pakistan prior to the floods. As you can see, there's a bit of greenery along the Indus River, but most of it's quite dry. This is Pakistan currently. This whole area is now water. There are quite literally countries in the world that are smaller than this entire region. And that is now all water. 50 million people have been displaced because they've lost their homes.
Well over 1,000 people have lost their lives. This is one of the worst natural disasters in history. Vart kommer vattnet ifrån? Någon glömde ju att stänga av kranen. Ja, nej, men vart skulle tappa upp ett bad då? Vart kommer vattnet ifrån? Helt plötsligt så, nej, jag tänkte, nu är det ett hav här. Undrar om... Alltså det är ju inget lite vatten då. Nej, det är helt... Undrar om någon meteorolog på någon pakistansk tv så bara, också till veckan så kommer det. Ja, till veckan så blir det 50 miljoner. Det blir ett högtryck. Ett lågtryck sveper in över landet. Ett nytt hav håller på att byggas. Alltså när du sa byggas, då tänkte jag såhär... Vad bildas då? Ja, bygga, tänkte såhär, bygga, hur bygger man ett hav? Då vill vi fråga jag gör, vi gräver då. Dubai kan nog bygga hav, tror jag. Ja. Dubai, det har pengar i. Var fan ligger Pakistan ens? Alltså min... Pakistan till vänster om Indien. Vänster? Mm. Säger man vänster när man pratar kartor? To the left. Ja, om du kollar på en karta. Ja, men till vänster. Oh. Pakistan. Ja. Jag måste lämna lite här nu. Hur har veckan varit då, Bejs? Har det varit bra? Oh, jävla. Ja, det har varit bra. Gött. Tänkte jag skulle hälsa på Chris också i veckan. Men han var ju på semester. Jaså? Chris Lighthouse. Ja, måste ju, när jag är där uppe och jobbar i Borlänge så måste jag komma och säga tjo liksom. Ja, det är klart. Kolla studion. Men jag blir där några veckor till så att det ska vara gött. Med. Och jävlar vilken fräsch studio han hade. Ja, ja. Rånice var, ja. Jag gillade det här typ. Vad var det typ lite så här havstema? Ja. På tal om hav. Ja, jag har jämfört med det här pisse här då, så... ja, nej. Han, jag vet inte, jag var inte beredd på att han hade ett tema så liksom. Det var ju fett nice där. Men det är ju det, Lighthouse. Ja, jag fattar ju det då. Mm. Det var ju tvärfett. Oh! Ja, men det är riktigt nice. Sköna folk som jobbar där också. För ni som ska till Borlänge och gadda er, då är det Lighthouse Tattoo Parlor. Har ni riktigt flyt så kommer ni dit någon gång när Smed sitter där. Flyt. Han brukar vara där, va? Ja. Han var där. Det var någon, ja, han är där med jämna mellanrum. Mm. Ja, ja. Han landade väl i morsan. Ja. Han gjorde det. Mm. Jag tror det. 03:00. Han hade skrivit, jag frågade han igår kväll. Någon som kan hämta mig liksom. Ja, vänta igen. Vad frågade han där? Det var bara 03:30. Hallå, kan du hämta mig igen? Han lade inte upp det typ igår. Och så bara, imorgon 03:30 kan han komma till Landvetter. Igår är dagen, inte några timmar innan. Ja, men fan, jag har rätt lugnt ändå. Då får jag åka nu då. Så ses vi där. Ja, det var roligt. Men undrar hur det löste sig. Garanterat att någon kommer hämta han. Säkert. Ja, så sitter han där. Han sitter där och väntar nu. Sitter där sur. Hallå, varför är det ingen som svarar? Ja. Jag ser gått ut i strejk och grejer. Han blir kvar där liksom. Snäpar alla. Är ni på väg eller? Ja, det är du. Ja. Du går så långsamt, ber mig. Kan du fixa någon som hämtar mig på landet där? Ja, ta en ride då. Ta en ride. Känner du någon med bil? Ja. Undrar vad du skulle kasta och ride därifrån och hem. Vad lång tid det skulle ta. Under många byten, ja, skotrar du behövt, ja, göra. Du har massa med dig på ryggen. Du kan köpa dygnspass för 79 spänn och det innebär väl 100 minuter, tror jag. Och det gjorde det inte förra året, det är så fattigt. Ja, nu är det 100 minuter. Ja, men 100 minuter, du ska ju kunna stänga av och starta igen. Ja, men det kan du. Så har du väl 100 till? Ja, men du, nej. Du har, alltså du har 100 körtid. Totalt 100 totalt. Minuter, körtid, ja, ja. På 24 timmar. Det är bara 30 timmar på en. Ah. Eller jag menar 30 minuter på en körning för att du inte ska typ pausa den någonstans. Du måste stanna och ta en kaffe. Så kommer du upp en snälla, exakt på displayen, du är trött. Nej, det räcker med att man bara stanna och ta en kaffe. Det räcker med att man stänger av den en gång, bara stoppar den och sen sätter på igen, så får man de 30 minuter. Men det är bara 100 minuter i alla fall. Väl om du heter Landvetter då, det är 25 mil. Och så kommer man, där man går med 20 km i timmen. Ja. 25 i nedförsbacke. Då tar du bara, tar 13 timmar eller nu. Tar 13 timmar dit och sen sitter du 3 på vägen tillbaka då. Ja, ja, men då är det packning också. Ja, och så, två personer då. Ja, då kom det där. Jag tror att packningen är det svåra. Då får man ju sätta packningen på någon snöre och så får de sitta på packningen. Då går man inte 20 då. 18 eller 19. Ja. Tänkte du och jag med bara en packning på en ride. Jag bara... tror inte det blir samma, fast i Niffern lär det bli toppfart då. I Niffern. Nej, men I Niffern, Utförn. Ja, Niffern. De bromsar ju Niffern. Gör de det? Ja, det är klart det gör. Den kommer på typ 24-25 kilometer. Sen så... Ja, 25 går den? Ja, jag tror det. Sen det bromsar ju liksom. Ja, ja. I Niffern. Det blir error Niffern. Jag och chefsfyllan var i Göteborg i fjol på någon grej där. Och då åkte vi ju sådana där. Och han åkte ifrån mig i Uppförn.
Jaså? Men innifrån jävlar. I öffern och näffern. Kommer jag bara susa förbi. Ja. Hemma är det, sa jag. Näffern. Alltså chefsfyllan, det är ett bra nickname på en karre. Det är ju den. Ja. Kommer det chefsfyllan och kungen i djungeln på musikquiz ikväll? Chefsfyllan kommer, men han kommer vara nykter. Nej. Jo, han hade annat. Och kungen i djungeln dyker givetvis upp. Hade annat? Du menar att hans fruga har satt stopp för det här nu? Någonting sånt i den ja. Stilen, ja. Han är hårt hållen. Ja, det är så. Vad kostar facit idag? 3 och 5. Ja, det var samma som sist. Ja, ja, ja. Då fan betalade jag 7000 för sist då. Ja, men för sist var det special. Då fick ja, du ju 2 stycken för gången innan också. Just special ja. Price for you, my friend. Ja. Ja, fan vad gött. Ja, det ska bli kul. Återigen, som sagt, de 2 senaste gångerna har vi i stort sett fyllt hela Taco Bar. Mm. Vem har gjort idag? Idag är det Peter. Igen? Ja. Peter det är bra det. Det har gått bra för mig när det har varit Peter. Nej, det har gått noll bra när det är Peter. Peter tycker nog inte ömmet, men antagligen lyssnar vi på lite liknande musik då. Första 4 Peter sist var ju noll ja. Liksom. Jag tänkte, vad är det här? Ja, vilket var sista då? Ja, just det. Det var ju... Det var ju 4 frågor om boxare typ. Eller någonting om första. Eller så bara, aha. Jo, jo. Peter ja, men, det kan man ju liksom. Jo, men jag menar, han tycker nog inte det är kul att jag som en vanlig arbetarklasskille tycker om samma musik som han. Det skulle jag inte göra. Men Peter, han är ju lite akademiker. Han är ju allyssnare, han vet. Han ja, men Peter spelar ju musik som man vet folk tycker om. Kanske inte nödvändigtvis som han tycker om. Sen tycker jag det är bra, för det är blandat då. Ja, ja så är det. Det är väldigt blandat, så att alla har väl en chans. Men tror du eller det, även fast han ser ut som en riktig så här rockare Peter, så han är en allätare. Han kan lyssna på vad som helst i stort sett. Han lyssnar på Aqua grejer. Utom hiphop tror jag. Nej, han lyssnar på hiphop. Jaså? Ja, ja, han lyssnar på Kevin Gates och grejer. Jaha. Ja, ja, så han är ännu djupare än vad jag är i hiphopen typ. Kevin Goon. Så lyssnade jag, han lyssnade på, vad var det, Culture 3 med Migos när det albumet kom. Det är ju trap, så han lyssnade allt. Ja. Jag blev till och med förvånad när han satte på Migos. Men, jag skulle... fet. Jag bara, vad säger du Peter? Jag trodde mer han var en Sabaton-kille, ja. Ja, eller hur? Eller hur? Eller typ Iron Maiden, tänker jag. Ja. Jag tänkte mer visor och ballader. Men han kunde ju mycket rock då. Ja. När vi satt och... Nu är det ett tag sedan när vi satt och planerade något quiz. Det var väldigt mycket rock och hårdrock han känner till. Och det går ju hem så jävla mycket bättre på quizen än hiphop. Så det blir mycket... Och dansband. Men hiphop är ju svårt. Glad musik då. Liksom. Ja, ja. Så är det. Det är roligt. Dansband är ju klockrent. Det är liksom... Ja. Det vad heter den här liksom. Country Roads som vi spelade förra quizet? Mm. Det var ju fan allsång där inne. Det var ju skitkul. Kungen i djungeln stod där med chefsfyllan. Hallå, säg till då. Chefsfyllan. Mm. Det låter som att du blir cheffull. Jag försöker ju alltid, men jag kommer ju aldrig dit riktigt. Det går aldrig så neffer för dig. Mig gick det neffer förra quiz i alla fall. Det gjorde det då. Ja, ja. Ja. Men jag bestämde mig då. Idag ska jag bli dretfull. Mm. När jag fick beskedet vad Skatteverket, hur mycket de ska fingra mig i skithållaren den här månaden. Så bara, är på riktigt. Nej, men du blev, jag örker inte. Du blev verkligen... Irrfull också. Ja, ja. Nej, men jag såg inte att du blev full. Alltså? Nej, men alltså jag satt ju på andra sidan baren, du vet. Men jag tänkte nog inte på det. Du var nog lika full du då. Ja, ja, du var nog fullare i sådana fall. Nej, det tror jag inte. Men, nej, men de där snapsen sen... Ja, men jag vet ju när jag kom dit. Jag tittade på telefonen typ 10 sekunder innan jag sa... Jag kom ju dit typ... Var klockan typ 7:45 eller någonting när jag kom dit. Mm. Och då var du redan lite rund om fötterna. Alltså jag blir ju där efter 2 öl. Det kändes ju pronto. Men du tog ju de stora också. Ja. Stora ölen. Ja, de blir man pruttig på. Det är små. På. Och Peter, skulle du dricka idag? Uh-huh. Ja, Peter. Skulle du dricka idag? Ja, säger jag. Han bara, hur många då? En eller 18. Ja. Troligtvis mer åt 18. Alltså, skulle du dricka mer? Och så frågade han igår. Skulle du dricka på quiz imorgon? Jag bara, nej, det ska jag inte, Peter. Det kan vara lugn. Han blir så nervös jämt. Men det är så roligt. Jag och Blom sa det sist att du och Peter... När du är full och är med Peter, det är en extremt, extremt rolig kombo. Ja. Det är extremt kul för att du blir mer busig mot han. Ja. Och han blir mer obekväm. Ja. Så det är extremt kul. Han blir så impulsiv. Jag vet aldrig vad du ska göra. Det är fett kul. Kanske jag super ner bira kväll då. Ja. Nej. Före quizen. Idag, men däremot så nej, blir det... Nej, det kan du väl inte, för du ska vara fräsch imorgon såklart. Idag ska jag dricka utta bärs. Bärs, utta bärs. Utta bärs. 00:or. Carlsbergen på tapp är fin alkoholfri. Jag gillar den i glas.
Ja, men det är Carlsberg också, va? Jo, men det, ja, det kanske det är. Ja. Det är nog den bästa alkoholfria. Ja, det är det. Ja, den är riktigt bra. Den smakar riktigt öl, liksom. Ja. Och det smakar bärs. Eller vi. Men jag hoppas ni ska dricka bärs ikväll. Det vet ni aldrig. Eller? Det är klart. Jag ska faktiskt försöka ta det lugnt. Ja, mot ett snåret där, när det inte är någon kvar där och jag står och spelar för bara Said där inne, så, ja, så brukar jag bli rätt full. För de står ju där och ska du ha? Och så en av dem som jobbar där, han säger ju alltid att jag ska köpa drinkar också. Så de säger, jag står ju och spelar liksom. Och de bara, drick. Det är klart, när de här små jäntorna kommer fram och rycker i dig och frågar om det är... Ja. Emma... Jag måste också vara pigg imorgon. Imorgon ska vi ju vara här. Imorgon blir det full rulle. Ja, det blir det. Definitivt. Fett. Jag ska bara kolla hans fade. Jag tror han behöver klippa sig imorgon. Ja. Det är klippa mig. Ja. Fixa faden imorgon. Men det var ju typ 2 veckor sedan han klippte mig. Nej. Det var det inte. I Möra så ska jag få prova. Jag vill lära mig att fejda lite. Oj då. Ja. Så jag ska ta min punghyvel och så se om jag kan göra någonting coolt. Här och nu då? Så om du får klippa mig, får jag klippa dig? Ja. Det är inte så mycket att klippa på Birra. På riktigt? Den hade du aldrig sagt. Alltså skägget är heligt. Stöter du det? Nej. Aldrig mer hit. Jag löver. För sig, det beror på vem som börjar. Jag löver. Men kan du inte bara ta en sköra i mitten så? Nej. Kan inte du göra på ditt skägg? Kan inte du göra mittleda på din tofs? Ja, gör en liten kiss-tops här. Då blir det dubbelt så mycket kär. Ja. Just ju fler zoner skägg man har. Ja. Ja, du har ju en stor zon. En stor zon. Nej, inget klipp. Men fade kan man ju ta i morgon, absolut. Ja. Cool. Om du vill ha fade massage. Och ans... Eller... ans. Vad heter det? Huvudtatuering. Nej, vi ska göra huvud, axlar, knä och tå. Ögon, eller hur? Öron, kan hur sjunger personer i rullstol då? Huvud, axlar, hjul och fälg. Huvud, axlar, knä och broms. Han går det ut för. Hjul och sits. Ja, de kanske har en egen sån trudelutt, jag vet. Vi får fråga Andreas Rullis. Han kanske kan någon. Nu är det jul igen. Såg du, jag fick hans rullstol. Är den som står där inne? Ja, hans gamla. Jag fick den av honom. Tror du frågade mig? Ja, det är klart du har sett den. Hur funkar det där? Har han växt ur den eller vad är det? Han fick en ny. De är inte gratis i en sån där rullstol då. Jesus. Den har nu ett råfräsch. Jävla. Turbo grejer. Men du lär ju pimpa den då? Ja. Ja. För inte helvete. Ja. Han så sa han, jag har en grej till dig. Jag bara, då? Han bara, jag ska få en ny rullstol. Så jag tänkte, du ska få min gamla. Jag bara, ja. Jag trodde han kom fram till det. Är bro det. Han kom fram till sig, jag har en grej till dig. Jag bara, hoppar han ur och tar den. Ja, sprang han hem. Men han kommer nog ikväll. Han är väl nästan... Ja, han är ju det, tror jag, va? Standard. Ja. Det är klart han är med. Det är given. Kul. Ja, för fan. Det är klart att rullbass är med. Han brukar också bli pruttis. Det stämmer. Riktigt. Ser den börjar bli krockor där inne, kör in i bordet. Ja. Det smäller överallt. Det är gött. Vilka kommer du ta med då, Hufford Puff? Det är några tjejkompisar. Mm-hmm. Och så är det nog Conny. Mackarna, vi är nog några stycken. Markan? Ja, 6-10. Ska Markan med? Ja. Nice. De blir 6-10 pers kanske. Fett. Markan har inte varit med på quizet tidigare, tror jag. Jo, kanske en gång. Jag vet inte. Han har inte varit med när jag har varit med i alla fall. Nej. Men det är roligt. Alltså, det är så jävligt skönt folk där när ni kör. Liksom. Det är salig blandning. Ja, det är ju det. Ja, alla är där för att ha kul. Ja. Det är inga tråkigheter liksom. Nej. Det är en väldigt skön stämning, tycker jag. Absolut. Alltså, det har ju aldrig blivit någon jidder där inne liksom. Nej, det var en gång var det. Där det var någon som skrek till. Men det var ju det, de drog ju direkt. Ja, exakt. Liksom, det blev aldrig någon mer än så. Exakt, det var det någon minut bara. Men det var inte värre än så. Det är en gång det. Skön stämning. Ja. Hur många har vi gjort? Jag vet många nu alltså. 14 kanske. Börjar ta sig. 14-15. Ja. Och när jag snackade med en kille igår. Vi ska ses till veckan igen. Han har företag som jobbar med just quiz. Mm-hmm. Så, jag vet inte. Kan vi se om vi kan samarbeta på något sätt och göra det ännu bättre? Med just quiz. Inte mörka quiz.
Va? Det bara just quiz. Jag fattar inte. Just. Just. Det är bara ljusa quiz. Inte mörka quiz. Han jobbade med just quiz. Nej, jag, inte jag fattar ingenting. Nej, det var inte skitkul. Krille, vad fan var det där? Den pappa skämsgrejerna nu, det går så djupt så att inte ens pappamästaren förstår dem. Då. Jag tror det var någon annanstans igen. Nu kommer en sån där då. Nu blir det en sån där då. Romis. Men vart är jag? Ja, just det. Jag är på fredags. Nej, inte jag. Jag gjorde bara ett skämt på vad han sa. Just quiz. Ja, jag brukar skratta och skämt, men jag fattar ingenting. Nej, men vad är ett mörkt quiz? Det är bara, vet du, är det typ musik som på en begravning? Ja, ja. Det är musik som är... Som är hur gammal blev han? Vad var sista ord? Hade han ont eller inte? Dog han förgäves eller var det gött att bli av med han? Vilket märke var det på kniven som stäbade han till döds? Exakt. Hur stor var dosen som valde att klippa hans liv? Vad var märket på bilen han körde in i? Ja. Det hade varit en mörkt var quiz. Full eller inte? Ja, förstår du nu vad jag menar? Ja. Det var ett ljust quiz då. Ja, det är det vad vi gör. Finns det mörka quiz? Jag har aldrig varit med om ett mörkt quiz i så fall. Jag har aldrig haft quiz på när jag var på en begravning jag varit på. Det är det här, det är så här, det är tre salmer och sen kommer quizen. Det, ja, det vill jag ha på min begravning. Då vill jag ha ett quiz. Så ska jag ha skrivit i ordning de här frågorna innan. Ja, men det, så ja. Det är bara ett vanligt quiz. Är inte det? Ja, vilken? Namn, artist och låt. Varför vill han det här? Det kommer Abba på liksom. Ja, men vi kan göra ett quiz utifrån Bibeln liksom. Ja. Moses. Det ska heta quiz till himmelfärd. Ja, ja. Ja. Är inte det bra det? Man kan ju göra så. Det finns ju... om man är väldigt, väldigt quiz. Sjuk. Jesus quiz. Jag ska göra ett quiz någon gång så ska vi döpa det till Christoffers quiz. Christoffer! Nej, men det finns ju om du är väldigt, väldigt sjuk och mest troligt kommer dö framöver. Alla kommer ju dö. Men då kan du fylla i det här vita arkivet. Då får du skriva i hur du vill ha det. Alltså så det finns ens allt är klart när du väl dör. Typ som en rider. Typ så, ja. Fast till din begravning. Jag vill att det ska finnas 7 flak öl. Och då tror jag det är ganska... Ja. Vad människorna vill ha i sitt hotellrum. Jaha, ja. Eller i logen. Men då skriver du liksom och så här. Och då det skulle det vara kul om... För det är antagligen ofta väldigt seriöst. Att ja, men alla så känns sig naturliga. Det är friklädsel, bla bla bla. Men så läser de Birra sånt här så bara, jag vill ha ett quiz! Ja, det har aldrig stått förut i vita arkivet kan jag säga. Ja, man skulle ju kunna kombinera på något roligt sätt också. Roligt. Ja, men det är ju någon film. Jag minns inte vilken, det är säkert flera. Så här komedi. Men det är då när de sjunger och gapar och har en rolig begravning. Det är kanske jävligt svårt i och för sig. För det är ju jävligt törligt att gå på. Kanske jag skulle vilja ha såhär orimliga krav. Alltså, det är dresscode. Fast du måste ha kläder som du skulle kunna snickra en altan i. Alltså, ja, du bara snickar kläder. har du reflexer på de byxorna? Annars får du kanske... Ja. Har du varsel på det? Kläder som ni skulle jobba med vägarbeten. Ja, alla stoläter, varsel, väst och hjälm. Såhär, medtag, egen tumstock. Kläder som att ni jobbar på Postil Johan. Blå tights. Oh, tänk dig någon på där dör och så alla hans kollegor kommer. Så bara svänger de förbi från sin rutt. Och så står... Så jag har gett hej en lapp då. Vi har försökt leverera. Jag vill att du tatuerar in en QR-kod i panna på mig så folk skannar det i kistan. Så man har varit där då. Det är sista hej då så. Foodora kommer och levererar. Vad skulle den QR-koden leda dem till för länk? Ja, det är tajta träningskort. Det måste det ju vara. Jag vet inte, någon ledtråd. Han har ju förberett en liten, vad heter det? Ett quiz. Ett quiz. Kommer ni ens att, vad heter det när man springer i skogen? Tipspromenad. Ja. Som man får återuppleva den sista månaden. Tipspromenad på begravningen. Gå dit. Eller så blir det, QR-koden blir en swish-förfrågan. Ja, exakt. Ja. Kollekten kommer fram. Öppna swish-appen, ja, med en förbestämd summa. Ja, en 500. Ja, en röding, ja. Har ni varit på många begravningar? Inte så värst. Inte onormalt mycket, tror jag. Två har jag varit på.
Det var några i ungdomen, så var det några kompisar som gick borta, men inget, alltså inget extremt tror jag. Ja. Det är samma här, typ två, tre nära vänner liksom. Fyra kanske. Jag är glad för det då. Ja, ja, gud ja. För, ja, sånt vill man ju helst bara. Ja, det är nog 2-3 sådana liksom som är oväntade. Annars är det ju bara gamlingar. Det är bara det. Ja, men det kommer ju förr. Ja, det är klart, det är inte samma sak när det är på ålderns höst. Nej, men det blir ju redan 2 15-åringar i gräsmark och bort. Då är ju hela gräsmark där. Ja, var de så alltså, unga? Ja, mått och lycka och grejer. Fy fan. Och då blir det ju... Alltså, då är det ju bra uppslutning i gräsmarks kyrka då. Ja, det är klart. Inte riktigt samma när valfri pensionär dör. Om man inte har ett gött umgänge då. Han bara mö folk som fan. Ja. Alla ålderdomshem kommer. Vi får avbyta bänken. För 2 timmar att komma in i kyrkan. Ja. Får wheelas in. Mm. Så massa sjuksköterskor. Kommer draps där. USA minns jag hade. När jag fick diabetes så hade jag sån jävla droppställ. Varför har du inte den längre? Jag droppar han. Nej, men det, jag hatar. Jag minns att jag kallade han för Dick. Jag gillar han inte. Så sprang jag i sjukhuskorridorerna. Det var inte en käft där inne. Det var ju rålånga korridorer. Så jag sprang så fort jag kunde. Så hoppade jag upp och åkte på den här grejen. Ja. Fort också. Och så ställde jag upp så här leksaker med bilar. Det var en barnavdelning. Och så sprang jag på den här droppstången. Så hoppade jag på och liksom bobblade ner de här grejerna. Jag gjorde en olle liksom. Ja, jag körde rätt in i dem. Och sen så fick jag det här runt jul. Jag tror jag var... Fick du dropp runt jul? Nej, men jag låg... Vad är det för paket? Format som den där, liksom, det där inslaget. Här har du glukos, kan du koppla upp på den här stången? Jag ser exakt vad det är. Du kör in den här. Exakt, jag fick en, som en Ikea-kartong. Jag bara, pappa, vad är det här? Stor paket. Då började jag pyssla ihop den själv. Och, vad är det här för någon lång pinne med karbinhakar på? Och 4 pöser med något i. Nu ska vi koppla fast i dina armbäck, lilla gosse. Ja, så gick det till. Och du, dagen innan var du så här, åh, vad är det under granen? Vad är det under granen? Det är bara som står bredvid granen. Glukos. Vad är det som är lika hög? Oh, jag har ett paket som är lika högt som granen. Ja. Det glukos var det där i. I alla fall. Varför har man inte julgransfot med såna hjul? Man ja, flyttbart liksom. Jag vill ha granen här ikväll. Nej, man ska ju ha den på robotdammsugaren. Det skulle också vara, det skulle också vara taskigt om... När du fick den här droppställningen i julklapp som hände på riktigt. Då blandade de ihop så att julgranen står på sån rullhjul. Och din droppställning är stum. Det är bara en vanlig julgransfot. Julgransfot på droppstången. Ja, det var ju inte på det som man berättade. Lät det som att det var sån han borde ha haft egentligen. Det måste vara statiskt. Ja. I alla fall, men efteråt det här så fick jag en kickboard av farsan. Heter det inte så? En liten sparkcykel, ja. Utan motor. Där gick det. Då flög jag fram mellan sjukhuset. Man försökte åka ifrån diabetes. Har ni en lång slang så jag kan röra på mig mycket? Jag kan snubbla på de där grejerna. 48 meter var max. Det där rullgrej, vet du. Ja, så när du drar tillbaka. Nej, när de tryckte bara så sögs den in igen. Så de inte såhär, vart är han? Så låg han där och höll i en dörr. In till lekrummet. Diabetesen tog hon. Holy fuck. Och så tänker jag att den är ju svinstark, den rullen, så han kommer ju fort som fan. Studsar över golvet. Jag frågar sig, varför etsar ni fast den i armen? Ska ni bara in lite löst? Lite permanent helt där. Helt blåslagen, han kom tillbaka. Hur går det med diabetesen? Jag går bra med ryggkotor, det är åt helvete. Kommer tillbaka, jag är dubbelvikt. Ja. Halv dö. Oj. Ja, det var... Det hade varit en syn. Förlåt, Melker. Han blir arg här nu. Vi har för roligt. Ja. Men det är så för alla som får diabetes. Ja, exakt. Det funkar ungefär exakt så faktiskt.
Oj, oj, oj. Nej, nu för tiden är det. Min dotter har ju det också. Det är lite annorlunda. Det var ingen droppstång sådär. Jag tror ingen julklappsinslagning. Nej. Men var det för att de upptäckte det då var det lite körigt? Alltså då var det halvakut eller? När jag fick. Ja, och då fick du såhär, han måste ha dropp nu. Du kan ju inte ha haft den första 3 åren med diabetes. Ja, nej, nej. Det var ju bara första veckan. Mm. Men sen så vet jag inte. Man kanske har den när man... Det såg bara att det inte funkar att ha det så. Ja. Den här får vi spänna fast den här ungen. Han har energian. Tvångsbädden. Benzo i den där även. Ja. Lugna ner han nu. Det var benzo i dropp. Jag hade ingenting med diabetes som gör det egentligen. Oj, oj, oj. Alltså, på tal om benzo. Jag måste bara dela med mig om min historia när jag fick i mig det en gång. Och det här var, det var faktiskt inte meningen. En gammal vän som hade epilepsi. Hade det som i en spruta. Mm. Och den här benson, den hette någonting speciellt, jag vet inte. Ja. Men det var tydligen en väldigt eftertraktad benson som skulle vara det bästa. Din där. Ja, men jag förstår, om, man, ja. Om man gillar sånt då. Ja. Och då tog jag den här sprutan. Och jag trodde ju den funkar som en vanlig jävla spruta. Att man liksom får så här, du vet, man får ju pressa ut innehållet. Mm. Så jag tar den här mot munnen. Börjar trycka lite. Nej, nej. Om du trycker lite på den så... Så skjuter han ju in allting. Mm. Holy fuck. Jag var inte riktigt beredd på vad som komma skall. Hur blev det då då? Ja du. Jag kommer inte ihåg. Jo, det gör jag. Väldigt avslappnad, väldigt skrattig och hungrig som en idiot. Mm. Illa inte alls det där. Not my cup stänger of tea. Stänger ju av dig liksom. Ja, det gjorde det verkligen det. Det drog igång någonting jag åt som en åsna alltså. Ja, men den stänger ju av allting. Du blir bara... Ja, utom tuggfunktionen då. Ja, men jag menar ju inte att det stänger av dig så att du blir apatisk. Men den stänger ju ja. Av alla, allting som du kan. Liksom, alla spärrar och skit som du... Och allt, jag vet inte, det benzo är skit alltså. Fuck. Ja, jag tyckte inte om det. Not inte nice smaken eller inte? Ja, smaken var helvete också, minns jag. Det var hallon. Jag blev så jävla chockad. Först tänkte jag, oh, shit, vad hände här nu då? Men så bara, oh, tjena. Vad hände här nu då? Vad hände här nu då? Det är gött. Oh, nej. Det är gött. Jag nöjer mig med mitt insulin i medicinväg. Det och rågkusar. Jag nöjer mig med öl och nikotinplåster. Alltså öl är ju fan den sämsta drogen. Den är så jävla bra för stress. Det är extremt bra. Bra avslappnat. Ja, men om du är alltså, stressad eller bara har något skit i kroppen och dricker bärs så är det ju, det är ju som jävla... Oh. Brandsläckare på stressen. Yep. Men sen när du ska tillbaka efteråt så är det ju, det är ingenting man tänker på då. Null gött. Ja. Det är kärle. Det är en götta. Har du en jobbig dag, en jobbig vecka för mig att tänka på en superhövare. Det är lagligt. Ja, exakt. Det är inte bara lagligt, det är staten som säljer. Folk borde ju göra så som du gör. Spara de där fyllorna tills... Till en raket. Tills det verkligen är huvudvärk någonstans. Ja, liksom. Men jag tror då får du ju huvudvärk i bött också. Ja, men det var ju många quizar där jag inte drack. Jag vet inte hur många det kan ha varit. Det var alkoholfritt ett par stycken. Då i alla fall 4-5 stycken tror jag. Ja. Ja, vi hoppas på 4-5 till nu då. Mm. För Peters skull. Ja. Fast för Peters skull så vill jag ju nästan supa. Jag får ju spela dretfull när jag kommer till den. Mm. Det är fett kul. Har du med quiz i Peter? Någon gång, det behöver inte vara nu i närheten eller sånt där, men jag tycker vi ska köra en, för vi har ju kört egentligen, vad jag vet i alla fall, som jag har varit med på en fyllepodd. Ja. Vi borde köra en till sån. Tänk dig när alla är lite runda om fötterna och så sitter Peter där. Det hade varit hysteriskt roligt. Vad trött han skulle vara. Ja. Och så vårat mål är att vara på han så mycket som möjligt. Ja, men det behöver inte ens vara målet. Det blir det blir ju det. Man behöver ju en hackkyckling. Och Peter trivs ju i den rollen. Mm. Nej, men han hanterar den så jävla bra. Ja, det är klart han gör. Det är därför han är repeat. Nu tar vi... En liten kaffepåfyllning. En liten kaffepåfyllningspåtår. Säg till dem. Wagwan. Barduli. Boja, boja, boja. Vart boja? Vart var vi? Ja, kungen och djungeln pratar valkompass och quiz. Nej, det var det jag som luftade där riktigt. Skägg.
Vi ska ju gå man ur huset nu nästa helg. Jaså? Det är ju val. Eller nästa helg. Man ur huset, ja det är fan snart ju. Jävlar. Skynda fynda. Rösta på allt. Guy. Nej, rösta om ni vill, jag behöver inte. Finns det någon sån här Kalanka-partiet fortfarande? Ja, det borde ju finnas, tycker man. Men jag tror inte det ger så mycket att rösta på dem. Ja, nej, nej. Det tror jag inte. Men jag tänker så här, om vi nu ska prata politik. Oh, politikpodden. Ja, politikpodden. Krille, vi hörs. Hej. Men tänk så här, typ som SD då. Mm. Det har ju varit, det är mer eller mindre, man får inte rösta på dem. Är det inte så? Inte du längre, men det har varit jag, det i alla fall. Absolut. Hur många röstar på dem för att man inte får? Förstår vad jag menar? Mm. Ja. Det enda parti man inte röstar på, men då röstar jag på det. Jag tror de tjänar många röster på att det har varit... tabu. Man, ja, men exakt, tabu. Sen så är jag så extremt ointresserad och insatt i politik. Så det är... Jag röstar inte bäst det, men Jimmy Åkesson är enligt mig Sveriges absolut bästa talare just nu. Han har varit länge. Ja, han kan ju prata. Hade han varit sosse så hade sossare haft 60% själv. Tror jag. Alltså på riktigt. Han är drätduktig han. Men jag hatar honom. Jag skiter i politik. Jag blir trött på mig själv direkt här. Ja. Det blir slagsmål. Men gå och rösta om ni vill, som Krille säger. Men det är inte alla länder som man får rösta, så det är bra att göra, tycker jag personligen. Ja, de får inte rösta ner i Pakistan. På Glodof, så. Man får ta båten till vallokalen då. Ja. Nej. Vi tar fjärilsen med dit. Man går inte man ur huset, man går man ur båten. Hoffa, vet du varför när dykare välter ur båten, de så här, dyker baklänges? Eller välter baklänges? Nej, ingen aning. För att om de välter framåt så hamnar de i båten igen. Jo. Ja. Kan vara med tuberna på ryggen kanske. Det är gött. Har ni dyker någon gång? Jag kan dyka. Man har ju... Nej, nu menar jag inte dyker så. Utan jag menar jag med dykutrustning och tuber och dret på ryggen. Nej, jag tror... För mig har gränsen varit... Sodastreamflaska bak på ryggen och dök. För mig har gränsen varit att jag har nog aldrig riktigt tänkt mig själv i en sån båtdräkt. Tänk att ha lustgas i en sån jävla tub och dyka. Jag tror vi behöver vara ett litet gäng som... Och går på den. Dyker liksom. Ut, det skulle vara gött att se det i en sån. Sån morph-muffis-suit. Just det, morph-suit. Finns det sån som vi hade, har. Som ni, ja. Ja, som Robert lämnade här. Har vi kvar då? Dans-Robert, ja. Kan vi inte göra mig, och så gör vi det här skämtet på riktigt, att vi klipper in en liten båtreling och så dyker jag framåt. Ja, rätt i båten. Du och du ska slå dig då. Kaste. I en liten eka. Slår i knäna i andra sidan båten och bara välter neråt. Går det hör det böten? Ja. Han kommer i vattnet ändå. Ja. Hela båten får dyka. Ja, just det. Båten dyker med mig. Det. Ja. Hur det kär det. Båten står på dig och dyker. Du flyter. Jag är fan den enda riktigt tjocka människan som inte kan flyta. Alltså det är helt sant. Kan du inte det? Jag ser ut som jag flyter som en kork. Men jag kan, om jag drar in all luft jag kan i lungorna när jag är i vattnet, så, för då flyter man ännu bättre. Då är det så här, näsan sticker upp. Ja. Och resten är helt ner på botten redan. Alltså jag kan inte flyta. Men det flyta. Är rätt, för du är ändå byggd som en nobbler. Det ser ut som att jag kan flyta. Nobbler, byggd som ett fänder. Jag är byggd som ett mobble, men jag funkar som ett ankare. Ja, exakt. Kan du simma? Jag kan simma. Cool. Jag kan flera olika sim. Hur simmar du då? Hundsim, kattsim. Jag kan fjärilsim. Nej, jag kan bröstsim heter det ju. Det är min vanligaste. Gör du då verkligen sån här? Och så kraftiga bentag. Gör du det? Nej. Benen blir liksom här på dig. Nej, de flyter ju inte. Det ser ut som att de flyter, men de är så jävla dense. Så att det är kärjeben då? Så du benstomme? Du simmar bara uppåt?
Jag får ju kämpa uppåt hela tiden. Ja, precis. En motströmd vårtanvändning. Ja. Det är jättedumt. Alltså. Ja, de arbetar emot varandra. Och så åker man och badar med någon kompis här. Och de bara... Den ligger där och typ kan kolla på mobilen. Och... Flyter du bra? Du ser också ut och flyter skapligt. Jag kan flyta. Du kan, ja. Ja. Men inte lika bra som jag kunde förr. Jag kan flyta en stund, men sen så sjunker benen sakta så. Det smittar av sig det här krillet i jazzbandet. Ja, jag gör det. Ja. Hoppa kan flyta han. Ja, men han ser ju ut att kunna flyta. Han borde ju flyta som en... Ja, ingenting. Som en körk. Ja. Nej, nej, nej. Har du varit och... Kanske inte kallbada, men lite kallare bada? Nej, inte än faktiskt. Charlie snäppade igår att han har varit och bada. Och han säger, nu börjar det bli... För nu måste du gå ner i graderna. Yes. Alltså nu snart när det är så soligt ute, då är det gött att bada. Men motionscentralen uppe nu var på skutan eller? Ja. Ja. Det, inom kort så ska vi stå där och frysa och skälla på vad kallt det är. I vad gött. Det ser fram emot faktiskt. Mucho. Ska du med? Mm, jag tänkte prova en gång faktiskt. Men då ska det vara, inte riktigt så vi får skära igenom isen, men... En tidig decembermorgon. Ja, ja, för Lucia kanske. Ja. Ska vi inte köra Lucia-tåg då i vattnet? Lucia-döppe ska vi göra. Ja. Mm. Lucia-döppe. Mm. Doppa på Lucia. Mm. Mm. Hoppa ner där i vattnet med svullen bull i mun. Svullen bul i mun. Vad heter den? Som svullna i mun på dig. Oh, det skrev min bror som hörde det här. Om, då skrev han en, och berättade vad han heter. Hörde du den, Hoffa? Nej. Han käkade ju Cialis och hade hoppats på att kuken skulle bli hård. Men den där boxböllen i mun blev svullen på honom som en tumme. Ja, men alltså, det blev... Ja. Min bror har skrivit här att boxningssäcken heter... Gomspenen. Gomspenen, ja. Gomspena. Jag hade en gomspena, då. Ja, det hade du. Helt sjukt, va? Jag kunde inte andas. Men... Alltså, en liten penrish. Det var inte din grej då? Nej, inte. Så tog jag in den om man ska gå andra vägen kanske, jag vet inte. Men... Stor pille. Ja. Man kan haka upp en och snorta med kuken. Jag har ingen aning. Ja. Kukpiller, stolpiller. Kör in ja, den här i lava så får du stånd. Det finns. Gör det? Ja, fast om du kör ner i ballen då. Vad heter det då om inte stolpiller? Pistol. Baden-baden-piller. Storpiller. Ja. Jag har ingen aning. Ingenting man ska prova, tror jag. Nej, absolut inte. Om du men jag ska... har en halv om någon lyssnar. Ja, exakt. Särskilt 499. Kungen in the bing på Vicker. Ja. Ja. Signal. Signal. Just det, signal, ja. Den gamla goda appen. Vad är det? Vad är det, kille? Jesper. Ja, vad är det? Mm. Jag sov dåligt. Skicka krypterat. Katt håller på och spyr. Du, vad äckligt, jag såg det. Ja, och han, alltså, han spyr så här med jämna mellanrum. Och det är så här vanligt med katter. Men nu de senaste två dagarna så har han spytt så att han står, ställer sig och skriker, gör han. Innan han spyr. Nej, inte riktigt så. Utan, ja, men typ mer så, fast mer kattigt liksom. Som han det var kattigt. Liksom, ja. Det var mitt kattigaste. Jag kan men han jamar liksom, fast på ett väldigt märkligt sätt. Mm. Och då, jag vaknar ju av det för att han... När han ska spy, då ställer han sig där han är. Jag vill inte att han ska spy. Han springer inte bort och ladda. Nej, så jag vaknar ju liksom och får... Jag vaknar i panik och typ så här, springer och lyfter han typ och tar in han på toan. Lyfter spyr han under tiden. Nej. Ta inte handfatet. Men är inte dags att byta den katten om han är trasig? Byta han. Ja. Kan du inte lämna in han på service? Ja. Nej, lilla Simba. Lite olja och fel. Vad tror du? Vet du, fan. Du hittade en fästing? Simba. Ja, jag hittade en fästing. På din innekatt? På min innekatt, ja, på svansen. Jag trodde det var en sån här tova. Han brukar ju få tovor liksom med pälsen. Och då brukar jag alltid ta, vet du, bort och kratta på han. Kratta? Jag krattade lite på han. Och den här gången så gick det inte bort. Och då kollade jag och då var det en fästing. Som jag förmodligen alltså, har dragit in. Ja, det jag är nästan mer rädd. Jag tycker fästingen är äckligare än... Väldigt mycket annat. Mm. Jag drog bort den i alla fall. Jag fick bort allting som tur var. Och så la jag han på diskbänken. Och så eldade jag sönder den äckliga jäveln. Så att han bara... sprängde. Och när han sprängde så sa han... Så jag Simba. Nu tog jag hand om den där horungen, sa jag. Jag sa de ordna. Han var bra. Ja.
Men kanske heter därför den kräks då, eller spyr katten. Alltså det är ju i samband med det. Men han har varit så här en gång tidigare. Jag tror det är flera gånger tidigare som det har varit. Men inte så här länge. Om du har dragit in fästingar? Nej, en gång tidigare har han varit så här också. Han har varit lite dålig två dagar. Men han har blivit bra efter det. Så jag tänkte att det är lugnt typ. Men nu var det i samband med fästing. I ditt hem, ja, med en människa och en katt. Ja. Så är det du som drar in fästingar. Men har han aldrig varit ute i katt? Nej. Han blir rädd av ute. Jaså? Ja. Han vill inte vara ute. Jag har försökt ta ut honom flera gånger. Han får panik. Ja. Han kanske också har lite autism. Katter har garanterat autism. De har mycket autism. Det är som... Vad heter det här som man får av fästing? Borrelia. Det... Kan katter få det? Kan katter få det? Men fästingar måste vara vanligt på katter. Kanske inte, det är ju inte vanligt på innekatter. Kanske inte innekatter. Inne katt. Men... Det är som en ringmärkt utefågel. Ja, då är ni smeter då. Ja. Nej, så jag får se. Hoppas inte. Jag får se om han fortsätter spy. Gör han det så vet du fan vad jag ska göra. Alltså. Nej, det är väl bara att byta ut den. Nej, men byt ut födan. Vad äter han då? Vad ger du? Nej, men jag ger han fästing. Jag har inte med födan att göra. Jag ger han ju samma mat som han alltid gör. Vad sa du? Han äter ju samma som han alltid gör, så det är inte med födan. Jaså? Men han kan bli allergisk. Han kanske har skörbjugg om du bara har gett han samma kost i 12 år. Ja, men det, alltså det, katten med skörbjugg. Ska ju helst äta samma foder. Vad får han då? Lapskojs och grisfötter? Nej, vanligt törrfoder. Men syrran lade upp på en socialt medie här om dagen att de har, deras katter har fått kattungar. Kan han hooka upp om det? Jag vill inte ha mer katter. Nej, men det blir inte mer om du byter ut en. En Simba är 12 år gammal. Jag tänker ju inte starta om från början. Jag bara, Annie ska ha en katt i 17 år till här. Utan när Simba väljer att lämna den här jorden. Ja. Då får det vara nog. Ja, det är nog... Då får det vara nog. Sunt att tänka så. Örka och ha ett litet jävla ansvar. Jag är inte intresserad. Alltså det, nej. Det är inte så jävla jobbigt. Jag kan katt, knappt liksom, men ta hand om mig själv. Det är allt annat som är katthår överallt. Ja, katt och... måste ju vara det absolut enklaste djuret. Det tror jag. En fisk tror jag nog. Nej, jag vet inte om jag vandrar. Det räknas väl inte som ett djur. Det tycker jag. Ja, men det är inget sällskapligt djur på det här sättet. Okej. Ta upp den och klappa på den. True story. När vi var små på Gränsmarks finaste kvarter. Då hade vi... sköldpaddor. Oh. Den ena heter Tage. Den andra heter Stig. Jag vet inte varför. Ah. Och då, någon sommar när vi haft dem ett tag, så tänkte vi att vad gött det skulle vara för dem att få komma ut lite. Så vi byggde upp någon sån här liten ställning att de fick ju vara där inne. Och så ropade mamma, nu är det mat. Vi tänkte, de kommer ingenstans. Kommer ut. Tage är borta. Har de tagit han? Någon har tagit Tage. Tage. Vi tror ju att... Var den andra tog Stigen åt helvete? antingen har det varit något rovdjur där. Och sett sin hans. Eller så var det en riktig utomhus? Turtles. Ja, men på gräsmatta, vi hade ju värsta staket. Ja, kanske var Fontanello. Ja, exakt. Så han taggade. Han drog. Men tänkte du om du kommer dit och är räv? Jo, men det är mitt på dagen. En fin sommardag i gräsmark. Det kanske är stengött. Det blir så knaprigt och gött. Det. Och tog oss under hela ryggen på honom. Mm. Sen dog Stig. Vad stod, var Stig? Eller... Tage var kanske så här. Och Stig något mindre. Jag och brorsan hade också en sköldpadda. Otroligt tråkiga djur då. Ja, de gör ju ingenting. Extremt tråkiga. Ja. Jag vet, morsan klagade på också att vi var tvungna att... Städa akvarie. Ja, väldigt ofta. Mm. Men nu så här, på senare år har jag tänkt, varför hade vi inte bara en sån här jävla ren grej? Det finns ju sån här rengöringstanksgrej. Och filter. Varför hade vi inte en sån? Men sån tror jag vi hade. Man var ändå tvungen att byta ibland. Ja. För det blev så här akvariekladdigt på insidan. Jag vet, jag fick uppdraget att mata fiskarna i klassrummet. Jag var liten. Jag var väldigt, väldigt liten då. 4 chili cheese. Nej, men alltså, varenda jävla fisk dog ju. När... Jag hällde ju i hela den där. Ja, men alltså, alla fick diabetes. Ja. Det kan ju inte bli mätt på det här. Nej, men, exakt, det var ju bara lite... Det var ju som en nypa flingsalt. Det var ju som en salt på din macka. Till liksom. Ett fiskstim. Jag minns jag hällde i hela allt. Till en fiskstim. Nej, men det är tråkiga djur, fiskar och sköldpaddor och sån här skit. Det är ju inte att ha ett riktigt husdjur. Nej, men typ en ödla då. Vem fan har ödlor?
Nej, vad jobbigt. Det var, det var ett ex till mig som hade det. Jaså? Och det var så här. Var är du det? Nej. Jag har såg på som ormar. Men det här är en tätfläckad geckoödla. Du, det här är skit. Ja. Vem orkar ha en orm? Vem orkar ha en orm? Jag har en orm hemma. Han är, men en spindel men... däremot? Nej, nej, men det är ju ännu sämre. Det är för fan ett kryp. Ja, men det är ju roligt. En insekt vill jag ha. Tänk dig vad du skulle kunna skrämma livet ur folk om du hade en hårig tarantella. Tänk att hoppa sitter hemma så bara får du ha en spindel på axeln. Då kommer jag att tro att det är en liter. Så bara, ska vi rökmaskinen, det är ju ingenting då. Ska vi räkna små kryp som husdjur, så har jag massvis med husdjur i samma fall. Alla fästlingar. Vägglös. Pälsängrar och mal. Flatlös. Och svamp. Ja. Räknas det som ett husdjur? Jag har fått borrelia 100% av alla gånger jag har plockat svamp. Va? Mm. Och du har plockat svamp en gång? Ja, jo. Men... Fick du borrelia? Jag fick jag borrelia. Ja, 100%. Nej, 100%. Vart fan var du och plockade svamp då? Jag var i skogen nämligen. Jaha. Men Rottneros faktiskt. Ja. Men, han var i Västafrika och plockade svamp. Jag var ute och plockade där. Jag såg ingenting. Jag stod ju typ på svampen. Trodde att, är det här svamp? Nej, det var höstlöv. Oh. Och så kommer hem, märker ingenting. Duschar, går och lägger oss. Och så sen bara vaknar med morgonen. En knallröd ring runt naveln. Uh-huh. Och det var väl otroligt varmt och gött det här, tyckte den. Det är så han bosatt sig ju där då. Så fick det bli antibiotika 10 dagar. Ja. Uh-huh. Men det gick bra. Fick du en sån här röd ring? Bestående med en. Nej. Och tics. Och förutom att du inte flyter längre om någon kan. Ja, det var det. Jag kanske kunde flyta innan, ja. Oflyt. Du fick oflyt av den här svampen. Nu är inte borrelia, du fick oflyt. Fan, jag som alltid ville kunna flyta när jag blev vuxen. Jag vill stå och ska jag flyta. Jag var tvungen den jävla fästingen att ta mig där. Det är gött. Nu har ni fredagsmys. Mm. Ska vi... Hur ser helgen ut för er? Jag trodde vi skulle ge oss där. Ja, vi ska det. Det blir quiz ikväll såklart. Quiz. Sen blir nog lite övningskörning kanske också med grabben. Oh, fan vad gött. På med kortet så, ja. Nice. Det blir planen. Cool. Ett plan. Han ska bli pilot. Ja. Och han får övningsköra med dig. Han ska bara övningsköra planen. Måste man ha sån, om man övningskör ett flygplan, måste man ha en sån skylt på då? Ja, övningsflyger. Övningsflyger. En sån zeppelinare får det vara då. Övningskör. De sitter flygplanen bakom, ligger för nära. Så han blir stressad. Ja, men du, vänta. För jag bara, bakom mitt eget på tal om flygplan. Vad heter det? Jo. Hur många torn var det som föll... 9/11. 2, men nu har du sett på TikTok att det var 3. Är inte det rätt sjukt? Ingen aning. Det var 3. Ja, okej. Jag har alltid trott att det var 2. Ja, men det heter ju Twin Towers. Ja, men det var 3 som föll. Building 7 också. Och jag menar så här, jag orkar inte grotta sig ner. Konspiratorer var hit och dit, vad som hände. Jag orkar inte lägga någon vikt i det. Men jag tycker det är skumt att jag inte visste om det. Och jag sen tycker sa också jag, det är skumt att jag, du inte visste om jag det. Jag har frågat... Alltså, några nära vänner och några kunder. Och de säger också att det var 2. Jag har vetat det här sedan 2008. Hur kan du inte veta det? Jo, men du har också suttit vid datorn sedan det var 18. Jo, men det var ju inte 2011. Du har ju också vetat det. 2001. Du har ju också varit kollat på mycket så här konspirationsgrejer, eller hur? Ja, men aldrig hört det. Jaha. Det finns en dokumentär som heter The New Pearl Harbor. Det är en, vet du, 9/11-dokumentär som är på typ 8 timmar. Den kan jag rekommendera. Nej, fy. Ja, det var även Flight 93, tror jag det var. Jag tror det var Flight 93 som landade ute på... Eller som kraschlandade, för det var ju 4 flygplan. Eller nej, 3 plan den dagen som kraschade. Hoppa, jag tänkte om du ville ställa in Taco ikväll och se på en 8 timmars dokumentär med mig istället. Ja, vi börjar nu. Men det, i alla fall, det var 4 plan. 2 i World Trade Center, 1 i Pentagon och 1 skulle till Vita huset, hör för mig. Och den som skulle till Vita huset kraschade ute på ett fält. Och det enda de hittade efter det planet var ett stort hål i marken och en dörr typ. Här har de kraschat. Ja, men så de ska också ha hittat, vad heter det? Alltså allt i planet var ju, det var ju bara aska kvar av det. Förutom pass. Mm. Som har legat där. Ja, på terrorister då. Ja. Okej. Ja, ja. Ja, ja. Så var det med det. Tjena, tjena. Tacko ikväll, öppet hus imorgon. Exakt, stämmer bra. Tacko, hej. Och tacko.
för att ni har lyssnat på fredagsmys. Fredagsmys med, vi får se vad Krille döper avsnittet till. Tack för att ni tog er tiden och jag hoppas vi ses ikväll och även imorgon. Vi kommer fortsätta också med att göra, ha regelbunden drop in här i studion. Vilka dagar och när det blir kommer vi gå ut med på Instagram. Ha en riktigt jävla bra helg. Och tjo. Tjo. Tjo.